Då ska vi jobba med division och då så kan man ju fundera, kan man använda multiplikation när man löser en divisionsuppgift? Och där är svaret ja. Multiplikation och division hör ihop. Och det kan man ju titta på. Om vi har talen 3, 5 och 15. Så kan vi med de här tre siffrorna skriva 4 stycken olika uträkningar. Då. Vi kan skriva 2 multiplikationer och vi kan skriva 2 divisioner. Multiplikationerna som vi kan göra är ju 3 gånger 5 lika med 15. Eller där vi har 5 gånger 3 som blir 15. Divisionen här, det är ju att använda 15 delat i 3. Där vi får 5. Eller 15 delat i 5 för att få 3. Om vi då får en uppgift som ser ut som följande, att vi har 27 delat i 9. Jag tycker att det här känns svårt på en gång, men då skulle jag då kunna använda mig av multiplikation istället. Och då tänka att hur många gånger finns 9 i 27? Alltså vilken siffra blir multiplicerad med 9 i 27? Och då vet jag att det är 3. Och då har jag använt mig av multiplikation istället för division. Men vi ser sambandet att de hör ihop. Ska vi då använda oss av rätt divisionsord här också nu då, så har vi här uppe täljaren. Och här under strecket så har vi nämnaren. Och svaret som vi får då heter kvot. Så vi har täljare delat i nämnare blir kvot.